Då ska vi kika på hur man skapar sin första laddningsplats. När ni har loggat in i Charging Sync-portalen, då kommer ni till den här översiktssidan. Då trycker ni på Charging Site här uppe. Och sedan trycker ni här på Add a new Charging Site. Då kommer man till den här sidan. Och här fyller man i allting. All information om sin laddningsplats som man har tänkt sig. Ni kan även specificera elpriset för varje timme. För att göra det måste man först välja företaget. Trycker ni på Setting här. Specificera priset för att ladda under dygnet 24 timmar. Trycker ni på OK sen. Och så kan ni även specificera serviceavgiften för laddning för samma timmar. Och sedan när ni har fyllt i allting, då trycker ni på OK. Och då är det första laddningsplats skapad. Och då kommer ni se er laddningsplats här på vänster sida på hemsidan. Så om ni trycker på laddningsplatsen som ni har skapat så kommer det se ut så här. Kommer inte vara någon laddare här eftersom ni inte har lagt till någon laddare än. Och för att lägga till den första laddaren till laddningsplatsen trycker ni här på Add a new charger. Och då skriver ni in laddarens serienummer och PIN-koden som kommer med i boxen. Och efter det trycker ni på OK. Och då kommer er laddare dyka upp här kopplad till laddningsplatsen som ni precis skapade.